Världsorganisationen WHO varnar nu att det fruktade Zika-viruset kan komma att spridas i Europa till våren och sommaren. Det myggbuna viruset misstänks ligga bakom allvarliga fosterskador som gör att barn föds med små huvuden och utvecklingsstörningar. I måndags meddelade WHO att man anser att Zika-viruset utgör en internationell fara och varnar för allvarliga risker för världshälsan. Fram till nu har viruset mest drabbat Latinamerika och Karibien där Brasilien är värst drabbad med över 4 000 fall. Men rapporter om sjukdomsfall finns nu från ett 30-tal länder. Och värre kan det bli till våren och sommaren då det fruktade viruset kan komma att spridas i Europa. Den främsta källan för spridningen är den så kallade aedesmyggan som i huvudsak finns i tropiska länder. Men en underart till aedesmyggan finns faktiskt i Sverige. och Enligt forskare på Statens veterinärmedicinska anstalt kan arten möjligen sprida viruset. Underarten finns ända upp till Hälsingland.